De är iväg invändigt 12 i ett Brandy Hanover. Utifrån kommer 6 Viroid, däremellan 2 Minodio Doncho. Som fjärdest följer 3 Montour Beyond. Det är nummer 6 Viroid som övertar täten i mitten av den första svängen. Nummer 6 Viroid leder alltså med 2 Minodio Doncho på utsidan. Vi har i rygg på ledaren ett Brandy Hanover som fjärdest följer 3 Montour Beyond. Sedan är det 7 Meadow Road. Vi har invändigt sen 4 Mikado C. De kommer upp mot första 5. Dessa öppnar ledande nummer 6 Viroid efter 1.08. 6 Viroid alltså varvet från mål i Elitloppet 1985 med press på utsidan av 2 Minodio Doncho. Vi har i baret bakom ett Brandy Hanover och 3 Montour Beyond. Som femtest följer 7 Meadow Road. Där bakom har vi 4 Mikado C, vi har 5 Rosalind Sky och så avslutas det hela med 8 The Anya. Men vi har dem nu dryga 700 meter från mål, leder det gör allt jämt. Nummer 6 Viroid leder med 2 Minodio Doncho på utsidan. De närmar sig första 1000. Nummer 6 Viroid i ledningen öppnar varvet efter 1.11. 6 Viroid allt jämt med press på utsidan av 2 Minodio Doncho. Vi har sedan i andra spår 3 Montour Beyond invändigt där ett Brandy Hanover med som femtest 7 Meadow Road. Där bakom 5 Rosalind Sky, vi har 8 The Onion och 4 Mikado C. Men när de har dryga 300 meter kvar och är i utgången av den sista svängen i 1985 års elitlopp så har vi med grepp i andra spår nummer 2 Minodio Doncho. Följd av 3 Montour Beyond som nu attackerar. Längre ut kommer också 7 Meadow Road. Det är 2 Minodio Doncho långt ut i banan, kommer nummer 7 Meadow Road, längre ut 5 Rosalind Sky. Det är nummer 7 Meadow Road utvändigt 5 Rosalind Sky, nummer 7 Meadow Road mitt i banan 5 Rosalind Sky på utsidan. Nummer 7 Meadow Road.